det här är ju säsongen där Saga får ta riktigt mycket plats och där hela hennes historia vecklas upp. Förra säsongen var det väldigt tufft för henne. Hon misslyckades med kärlekslivet, hon misslyckades med vänskapen med Martin. Så att, men, och från den punkten så får hon det bara ännu tuffare. Så att det var väldigt hårt för Saga den här säsongen. Vad är bron om det inte är Saga och Martin som löser fall, vilket det har varit i två säsonger? Hanna Thompson, Københavns politi. Saga när jag läser i Malmö. Vad kan vi göra nu? Och så märkte vi att vi kan ju faktiskt göra så mycket mer med bron. Och öppna upp det och sätta Saga i nya situationer, träffa nya människor, berätta nya historier som vi inte hade haft plats till om vi hade haft en Martin-linje i varje avsnitt. Vi ska verkligen sätta henne under press i förhållande till både hennes arbete som politikvinna, hvor hon verkligen kommer att få några utfordringar. Samtidigt med så kommer hela hennes fortid vältende. Hej, Saga. Ja, den mamman är ju mamman från helvetet, kan man säga. Stanna, Saga. Jag vet att du inte vill träffa mig. De få plankar hon har att stå på, de blir flået väck under henne. Så därför kan man säga att man kommer så tätt på The True Saga som man kan komma. Jennifer är borta, det är bara du och jag nu, Saga. Det är fruktansvärt att hon kommer tillbaka. Det här är inte bara en krimhistoria, utan det är också en berättelse om människor i tillvaron. Och det gör att det här, att bron är något speciellt, tycker jag. Goes back to the beginning.